Hejsan! Nu i höstmörkret så har de ju kommit med de här Nobelfredspristagarna. Och det blev ju då 3 kvinnor som fick det i år. Men vi har lite här på redaktionen funderade där att vi kom fram till att den här Gaddafi skulle vara en gerans bra kandidat till fredspriset. För om man tänker på det viset också att utan honom så skulle inte de kriga någonstans nu. Och skulle det finnas krig så skulle alla människor här på jorden leva i ett lugnt, fredfullt, harmoniskt samhälle och sånt. Och då skulle inte de veta vad fred är för någonting. Att det skulle vara en så vardaglig sak för dem. Så att, ja, det är lite synd att inte de har fått fast honom och kunna dela ut det här priset, helt enkelt. Där klipper vi.